sådär. Fy fan vad folk har varit. Vem är idioten som sa att vi ska hoppa här? Alltså fuck you Vigge. Det där var min grupp, fan. Jaha. Ja. Ska inte du dra matten på henne? Nej, jag mobbar inte. Och det var ju en där inne igen. Är inte den här coola grejen här, djupboxen? Ja, jag är död, jag har inget vapen. Fuck you Vigge, du säger att vi ska hoppa retail. Och så säger jag att det är mycket folk här, du bara, nej det är inte för mycket. Jag såg ju bara två personer. Låsa, hallå du. Varför bygger du så högt för? Du kommer ta foldern med sån ramen igen. Jag är inte inuti. Jag är inte ens ett vapen. Tog folk av explosives. Ah, nej det är lugnt alltså. Tja Marcus Mattsson. Jag kommer den på. Jag har en tactical eller en pump. Jaha, det är murpy. Lasse, vill du ha en grej eller? Jag är inte så bra med den. Eller jag blir lite jättedålig med den. Här är jag. Oh my god. Det är 8 bandage av det här. Schysst. Ja, men jag vill det är nog här. Vigge. Va? Kom. Murp. Åh, oh, du byggde för så att jag... Vigge, kom då. Nej, han är 90, han är 90. Vi måste gå ihop om vi ska överleva. Det är inte solo, Vigge. Han hade så jävla... Vi måste gå ihop om vi ska... Murpy, be alla kolla på min livestream. Hallå, be alla kolla på min livestream. Har du livestream? Ja. Han har inte jag sett. Vad heter du då? Har du livestream? Jag vet inte vad jag heter. Jag har väl inte två solos idag. Det fan är inte så. Sen... Jo då. Jag har broken house. Empa, lägg ut på din story att alla ska kolla min livestream. Vem ser du? En på. Döma. Ja, vadå? Det är för många views. Hur länge kommer du ha den? Så länge jag spelar kanske. Jag vet inte. Jag ska spela till min spel. Men vi ska lova mitt hus! Alltså, vad fan är mitt
Alltså, what the fuck? Ingen jävla material! Man kan inte, man kan faktiskt klara sig ut med det. Går han för kill? Alla drar till Viktor. Ja, han är vid dörren. Och Q8, ja fan. Miguel, det ligger slurp här. Miguel, det ligger slurp här. Ja, jag tar den. Och så ligger det bandage hemma. Nice. Miguel. Snitt i bulten boys. Nice. Det är fan på man gör. Ja, men det går fan tillbaka. Sorry Murphy. Nej, förlåt. Vart är de här? Kan du komma upp? Han dansar inne. Oh! Han har skott på mig. Hallå, han är inne. Empa. Empa. Han har skott på mig. Jag är så jävla dålig. Två. Nice. Bandage, vart är du? Har du det här målet? Ja, det är skönt. Skölj dig, jag har ingen shotgun. Har du ingen shotgun? Droppa en av dem, för fan. Här då, här då. Tack. Dropp. Nej, men han fucking no-scope mig. Oliver boy! Ska jag ju sitta fin med shield nu? Lasse, vill du ha mig ett kill? Nej. Shuggen. Åh, shuggen, jag gnar. Låt oss
inte hur långt bort man är. Hallå, Lasse, det ligger... Och en hunting rifle. Vill man en grön säkla? Jag kan ta. Oh, låt han! Om du gör det i det här röstet. Okej. Och minus hit och en scope tar samma område. Alla. Vänta. Kalla ner på. Okej. Det ligger med ett kit lite. Gör du? Vilket dör för fan. Vänta, Lasse, kan du komma till mig? För jag håller i en flöten efter det. Jag kommer. Den ligger i... Tar du med ett kit när jag mer behöver det, Vigge? Så jävla dryg. Hallå, du droppar så här heavy på ett slag. Heavy? Ja. Han har den. Ja, jag har 7. Ja, jag har 15 här. Kolla alla manboxer istället. Jättekul. Låt ta den. Berget. Oh, är den där uppe nu? Ja. De är inte samma lag, tror jag inte. Eller? Nej, det är inte. Loot, vad du ser. Det är en stor kill här. En på. Jadå. Någon har ju långt färdig från det. Jag behöver inte här. Ja, då. Ska vi ta dem då? Nej. Är det någon som har bandage eller? Ja, jag har 12. Jag går efter. Hur mycket snabbt ska ta den här? 98. Ja, jag har 7. Det är ju fyllda. Kan du ta upp dem som är kvar? Det ligger en minikilla man kan stacka. Ja, jag kan. Jag har 3. En på det ligger en slurp här. Ska jag ta den eller ska du? Ta den nu. Det ligger en stor skim här. Jag tar den. Gör det. Ja, det ligger ju fler bandager. Ja, det är med jag. Nej, tolv. Nej. Vad heter det? Behövde du fortfarande bandage? Eller vad heter det? En jobba. Jag ska prata lite mer om det. Gör det. Han kommer...
Nu kommer Murpil lämna tror jag. Nu kör man anställd. Vad är det, var det någon som bara, det är köttenskott fortfarande eller? Jag tror inte det är nu. Nej, jag har väl John, det vill att du skulle prata med alla med fyra bara. Ja, strax. Vigge, pusha inte nu. Åh, han one tap på mig. Hallå, han kommer gå för kill. Men vad gör ni? Hallå, han är ju... Han där. Så eller han var liksom mitt framför er, men ni bara skete med. Som vanligt. Men jag gick för lut istället. Nej. Det gjorde du. Jag såg det på din skärm. Vi försöker inte ljuga för mig. Ljuga? Oj, oj, oj. Du kommer bli snipad. Oj. Det gör inget. Du, vänta, jag kommer till dig, jag smasar. Ja. Cirkeln kommer ta lunchpad. En. En. Okej. Här. Och fuck, nu blir det två. Ta en och så tar vi lunchpad direkt sen. Ut med lunchpad. Oj, oj. Det är lugnt. Alltså, Vigge, vad gör du? Oj, jag vet inte. Det är träd i vägen. Idiot. Värt lunchpad. Jag höjs här, det var lite smart. Ja, men Vigga är inte så jävla smart. Det här uppe är en till hon. Ja, men det är ju det där andra taget. Jävla gitt hon hade klart, tror jag. Mm. Jag frågar Vigga, varför går du upp där? Jag kommer dö. Alltså, oh my god, det tror jag. Det är inte innanför cirkeln, men okej. Oh, helvete, där kom ju den. Vad fan? Empa är död. Kul! Och han sitter och tar en show gig. Nej. Men det är in. Andra sidan. Snipe han då. Are you ready for this epic moment? Oj! Det placer ut det! Ta en shag, ja.
Mario Kart. Fan. Så ett team jag har då. Jag är så himla död. Fast det fanns inte hyfsat par bra bättre som jag vet. Vem hade rätt att Norrby skulle köra med Jonta? Vi är nu om du kärra. Vad skrek jag för? Ja, oh, visst, Nisse. Fast jag vet inte om man gör det. Ja, Nisse. Jag vet inte vad det är. Vad fan är det? Nisse, vad är det? Skriv. Vad är mod? Vad är det för något, Nisse? Vigge tar berget. Fett kan någon ha taktat dig. Nu har du scoped. Nej, han är där nere. Dödade han? Ja. Han var solo. Jag är launchpad. Nisse, vill du se mina snipes nu eller? Jag har en lås. Pisa, snälla. Jag vet inte varför jag gjorde det, men okej. Vart är de, Vigge? I den röda och... De är i mellanvåningen. Ja. Du har sett nu. Ja, så var det bakom oss. Vilket tar han då? Åh,
Men varför tar du inte snipern? Oj, fan. Men hur jag, vart ska jag trycka så att det blir mod då? Han slår sig ut där, Vicky. Kan vi inte prova på den här game-modet? Vicky, vad gör du? Han står ju fucking still! Oh my god, du tar fucking revolver när du fucking sniper. Fönstret. Jag vill ge det perfekt. Nej, så jag hittar inte. Kolla på Murpis, här står det en alive, man vet ju. Patrik, är du redo eller? Tack. Vem är det där? Hallå, vems vän är det där? Tryck redo då, Vigen 01. Fucking wanker. Tack. 05. Ja, förlåt. Explosives. Nej, det är för tråkigt. Nej, jag är jättekul. Jag är jättekul. Alltså Lars, jag har sett när Dekvan fick en kill för att han fick en kill. Det var kul att kolla på, för i början hade han slaktat alla. Han är ju rekordet tror jag. Det borde han ha. Oh. Varför ska vi hoppa direkt? Man orkar typ inte. Spannorna. Jag vet inte. Jag brukar landa så konstiga ställen på sig. Varför suger det att om man har typ en skar. Om man skjuter det här ifrån så är det. Jag menar 17 om man skjuter här typ i typ. Jag vet. Vi fick liksom 35. Jag går för doghouse. Vi gör de här alla. Ja. Jag går för undervåningen då. Ja, är det så säkert. Ja. Han sätter med det mig. Eller det mig för att jag vet inte men uttalar det en annan. Det miss. Det är fan. Ja, vänta.
Eller vill du ha den här? Ta den du. Ska jag ta? Ja. Du sk- men jag har ju redan tagit den här mupp. Jag tror att det är folk vid Viggen. Ja, där är det. Hela teamet är vid ditt hus, högerhuset. Ja, de är pushar ditt hus nu. De är på taket. Mm. Jo du, jag märkte den. Ja, fan heter det? Killstealer. Åh, en är prickat 90. Den andra är prickat 90 också. Nej. Malcolm, lämna. Fett gej. Viggen, du suger kuk. Viggen, du suger kuk. Han lämnar. Fett skön snubbe ju. Mm. Han vet inte att vi kommer vinna, ja. Idiot. Yes. Jag har för mycket idiot. Alltså, jag kan inte köra med den här, eller... Det låg ju en blå tök här. Jag vet, jag droppade han. Jag gick en liten pump. Nu ska jag köra fotboll. Här kommer han. Friläge. Gör en snurrfint. Han skjuter ut den i hörnet. Han dumpar det hörna, det hörna, det hörna, det hörna. Det är lugnt. Det är inspark. Inspark. Ja, han gör trickshot. Och han skjuter. Utanför. Pass. Passa dig där borta. Löpning. Ja, Målis. Du känner målet. Jag ska bara kolla om det här. Ja då. Skål, och det är det här som är spelet. Du vet inte hur jag lägger spåret i kyrkan. Vad fan tar du mina loot för, Vigge? Nej. Du tog min loot. Den ligger här. Där är Vigge på fest. Tja, Plugin TV. Jag kommer ihåg att du och vad heter det, John Plugin, när ni var för ovänner. Jag kommer ihåg det. Vi var så här på din sida och liksom så här. Fuck you, Dave. Liksom, han bara... Han aldrig träffade dig mer. Så sen nästa dag så blev ni så här... Och sen en gör sen... Jag kommer i alla fall ihåg det. Åhå. Kan du droppa lite material här? Vad fan du, vet du hur man gör när man tar material eller? Man samlar, jag har samlat ihop det där. Men jag kan droppa åt det, det är lugnt. Har ni varit uppe eller? Nej. Ligger material här inne. Får vi samla ihop till 800 igen då? Det enda folk frågar mig är om de har, om jag har shield eller fucking material. Har
inte körde med handfil var typ förra månaden. Jag kom när kladdkakan kom upp och det var så fan illa. Alltså scope då, är det fett då? Nej. Jag tycker inte det. Jag älskar det. Jag tycker den är... Ligger en puls där? Eller så är det för att jag är dålig med den. Det kan man få då. Ligger en bolt action där va? Ja, det han är uppe på taket. Kom upp på det. Vilket tak? Jag är fett låg. Oj, han träffade med crossbow. Det är, jag går underifrån och skjuter in lite såna här småbollar. Han är skitlåg, en. Jävlar vad jag leker då. Ja bra, bra. Vi skiter i luft nu. Det är öppnat hål här inne. Jag har någon med. Titta låtna. Eller låtna. Vad det är då? Jag vet inte, de är i huset. Vi get the traps. Här då. Ja, de här, de här. Jag hörde att... Ja, de är över, de är... Du var låsa. Nej, de går till. Nej, de är... Fuck asså, den gick för kill på mig. Och han one-tap på mig. Snyggt. Dröjna. Rissa. Nice, kör du double pump för? Suger kul. Ja, det vet jag. Så, vänta, stanna här inne. Oh. Vart var han? Det lever ju direkt. Ja. Varför? Vad ska jag göra? Kolla. Fan, vilka pussis som väntar på er. Ja. Det är alkohol. Jag ska ut och skjuta och skjuta med lite sexa bara. Vad är det jävla rätt? Alltså jag får... när kommer ni att bet? Det här om 13 timmar, vad är klockan då? Vad är det som kommer om 13 timmar? Nya challenge. Oh. Vad är det typ så här typ. Vad är det som kommer? Fuck. Vad kommer om 13 timmar?
Men jag sa ju nyss det. Nya challenge. Jaha. Det var så en ny season. Nej. Bigge, om season 4 kommer det, du måste köpa det. Så köpa det? Ja, battle pass. Ja. Det kostar 100 spänn. Vill du dra till sen? Ja. Alltså, Daekwon. Daekwon. Han är ju fan kung på sånt. Jag vet. Han är det bästa i världen. Ja. Det fanns så coolt. Tänk på. Sånt här. Där. Där lär sig... Nej. Där. Trump Tower. Ja. Jag kör ner det. Ja, jag kommer inte längre. Eller jag landar vänster, ni vet. Åh, kuk. Oj, tjena. Varför? Lasse, jag är inte nere vid dig. Jag kommer ner till dig. Alltså, det ligger en pistol här. Vänta, vad heter du? Victor. Ja, Victor. Det ligger... Vill du ha en pistol då? Nej, jag har det. Lasse, har du på honom? Nej. Vill du ha honom eller? Ja, visst. Kul. Ja, han är inte bra. Vi går en till på här. Jag kan inte vara där på dem. Nej, men det är lugnt. Jag är grann. Ja. Hallå, jag one-tappar med en tactical headshot vanlig 125. Nej, 150 var det för fan. Han späckar mig, ja. Alltså, det är fan inte ofta man har 0 kills och det är 59. Det är det vi har framför. Ja. Vad sköter du med? Framtower. Kan du Jag kan ta. Ja, kom med då. Fan, men han ska skjuta då. Kom med. Alltså, de skjuter när man går ut, alltså. Det är helt sinnsjukt. Jag ser dem. Hallå, jag knockar två borta med mig. Nu kan de inte skjuta mig. Ta hon. Just nu har jag bara en. Det var så jag kommer in på den andra sidan. Den trapped där inne. Han är innan han låg. Hallå. Empa, vad gör du? Han är ju där. Du sa ju att du... Empa, seriöst. Han är lågare än din mamma. Alltså ni fan, ni väntar ju tills han dödar mig med flit, eller hur? Det måste ju vara så. Jag gick in från andra sidan för att du sa att det var en trap där. Nej, jag sa att det är en trap där inne.
Åh, ni kan komma och ta all min loot. Nej. Ni visste att jag ska det därför jag lovar. Jag har fucking fyra kills. Ni är fucking en tillsammans. Ja, jag ser kick. Kul spel att veta att ni vill att jag ska dö och sen ska ni... Nej. Jo, det är så, jag lovar. Nej. Jävlar. Ja. Jag säger då. Ja, där är en till jag dödade. Oh, kul spel va? Han är legend. En par ligger en skar där nere. Han har det. Han har en sån här som... Det är sjukt alltså. Ni springer runt liksom över mig typ. Och så såhär blir jag knockad när jag headshotar några flera gånger. Där inne ligger hans loot jag dödade. Som ni blev skjutna som ni inte kunde döda. Sköt ett tre skott på. Jag visste inte vart han var, så jag var tvungen att hila. Hallå, kan du klara jag vet att det här är bara en bas eller småkyssla. Men en fråga bara, varför ska du ha en hunting rifle när du har en sån där? Det var inte lite, vad fan var det svar då? Nere för dig, höger. Där är. Rakt fram. Där, ja. Där ligger min skar jag hade. Som ni ville att jag skulle dö så att ni skulle få den. Jag säger sanningen. Har du sagt en skott? 41. Jag har 10. Skulle du inte skada när jag fick lite då? Jag tar den här också. Kul att jag rensat till det del själv då. Jag har fan 0 kill. Han har en. Alltså vi suger, eller ja. Jag gör det. Nej, Vigge med. Jag med. Den har vi, Viktor. Men. Alltså, hur fan kan han ta sig så snabbt? Jag vet inte, han springer. Hur tror du jag klarar mig? Vad fan, jag knockar hela deras lag, 4 pers var de. Gå för kill på han som ligger ner. Och Vigge är kvar i matchen. Gå för kill. Nej, jag fick inte kill. Nästa gång. Ja, de lägger ut där de vill ha. Ja. Liksom det som du vill ha din werewolf, ändå visar att du har det. Hade jag varit med där? Ni var 2 mot den. Vi var 3 mot den. Jag blir knockad. Jo, ni står och kollar på utanför. Ja, varför? Vi har ju sagt att vi ska gå ihop. Jag dör. Ja. Hur många, jag har fucking tagit ett helt jävla team The Reaper med 1 HP. Med 1 HP. Mm, ett team Reaper. De har fucking YouTubers. Det är bra, ni suger. För att allt är jag som tar ut hela jävla slag. Headshotar han, 171. Han har 30 HP max. Och vad gör ni? Jo, ni lootar. Jävla kines. Fan, Vigge. Bög. Nu har jag varit väldigt offentlig. Du blev friendzone av mig. Vigge, kolla här då. Okej, vad ska jag dra då?
Vi drar till det igen då. Nej, vi drar retail. Varför? Nej, vi drar till det. Nu vill vi ha lite tid. Mm, ni fick ju bara en tillsammans förut. Alltså. Vi ska skärpa dig. Ja, Vigge, skärp dig. Dina föräldrar sover. Jag kan väcka dem med en fjärt om du vill. Kolla, min syra var lite satt hos en middag på min pappas ansikte och fes. Jag pissar min pappa i ansiktet. Ja, jag låg så här på så här bord och så pissar jag rakt i ansiktet. De blev svinar. Gå för Trump, tar vi Vigge. Eller vill du hitta lite sten på taket där? Det är ju bra. Nej, ta det lugnt för i helvete av dem. Vigga medkit är efter ni har dödat. Vänd. Ser någon mitt HP eller? Vigge, kom ner till mig, jag ber dig, det är två... Bort är du? Över mig någonstans. Där nere är han ju. Snyggt. Jag tar den. Jag behöver bara heala. Hur mycket shotgun har? Här ligger det. Har de. Mycket AR-skott har du? Oj, jag råkat ta upp. Vänta här. Kan jag få lite AR-skott? Ja, kom. Nej, inte. Tack. Akta. Fan, jag vill inte dö nu! Många shotgun. Nej, jag har två. Vi drar upp högst upp. Har någon små bullet? Ja, men jag har den själv. Jaha. Men vill du inte ha armarna? Nej. Nej, okej. Vigge, du vill ha ett bandage eller? Ja. Kom ner, det ligger rätt här. Jag väntar, jag tar med mig upp. Ja. Det ligger, oj. Är de här här? Oj, jävlar vad snyggt, jag headshotar med Vigel. Ja, vart är han? Eller så är det så här. Jag har ingen aning. Nej, det var fan snyggt. Jag headshotade någon sån med bil. Är det din trap? Ja. Vänta. Jag har fan skovet. Elasa, jag kryper in nu. Och kommer där. Jag headshotade han. Såklart så hittade jag ingen tag. Kunde mycket HP han. Ett skott till han i sten då. Ta en små shields. Han har en kill, där var han dödade mig. Det är
Det är så jävla bullshit alltså. Anton, Anton. Jag vill ta någonting. Det är så jävla bullshit när de skjuter såhär. Ja, vad är det? Ja, vad är det? Gå inte in, gå inte in. Ska vi köra sen då? Ja, visst. Jag är nasen. Alltså, så är det lång tid det tog för mig att få fram pampen eller? Så är det lång tid det tog för mig att få fram pampen, medan han blir bara liksom switcha till en annan pump. Ja, men det är ju det med dator och skit. Nej, spelar med dator. Det är så jävla bullshit där. Vigge! Ja. Kolla på mig! Vigge! Okej, vi drar till det. Vilken när ska vi stänga? Klockan är bara 10, 11. Vi är vaken typ. Va? Jag är. Det är så jävla långtråkigt att lana när man inte gör något annat. Sorry guys för att jag skällde på er förut, men jag fick verkligen down på er när ni verkligen stod bara där och glod och petade näsan och runka och allt möjligt. Nej, du suger inte. Ni suger inte, ni är fan bättre än mig, jag dog ju. Åh nej, oh, jag håller på att ramla till rätt. Yes, jag har en revolver. Snyggt tempa. Så tar man. Jag ska bara hugga den här, kom igen. Gör det sen. Så ja. Vigge, jag har en scope hos dig. Empa, empa. Vart är du? Vigge här. Vigge, eller empa, det där var jävligt bra teamwork. Ja, jag ska pricka. Så kommer du såhär bakom som blir fett rädd och så vänder han sig såhär. Vigge här. Vigge, vänta, de ligger med en kyss här. Ge två till Vigge. Ska jag ta en eller? Ja, gör det. Sorry, men det ligger ju en stor där uppe. Ja, den är till Vigge. Ja, okej. Okay. Ett double revolver, det är fan att det. Hur mycket shotgunskott? Det ligger shotgunskott här inne. Okej, jag tar den. Nej. Den har han över mig. Jag är längst upp. Eller jag... Plocka man upp shotgun. Här uppe. Ja, Empire. Det låter jag över det nu. Åh, helvete! Nu flyger det folk till den andra. Hallå, spring ner. Snyggt. Den över, han hugger sig. Åh fan, då fick vi. Oj. Åh, kul. Nej, alltså, han hugger. Alltså, skottet ligger snett. Headshot. Vad är det? Och så kom det bakom också. Jag headshotade ju han. Alltså hur mycket HP har han där? Hur mycket HP har han? Den andra menar jag. Hallå?
Så jävla bullshit är det. Att vi ska typ träffa han. Ja, vad är det med uppe? Det är jävla bullshit att det ska hända så här hela tiden. Jag stod i vägen för Victor och så... Det var jag. Men jag tänkte att men det var, jag trodde vi skulle gå ner och sen gå upp så där. Hur många matcher har blivit kärrad med vi? Jag tror inte mer killar. Ja hallå, jag såg en match där det stod. Oh nice, vi gick Fortnite fuck up. Alltså på dator suger det ju. Nej, det är med. Legendary Scar. Det här är en loot man vill ha i början. Kan du köra det där och sen lätt. Nya game of det. Hallå, vet du varför? Du vet varför jag kör dubbel så här eller? Men åh, det är precis som 79 när vi så. Fan, vi drar till det då. Mm. Genellas Fortnite suger kuk. Men han är ju med. Ja, han kommer logga sig ut snart. Han kommer så här hoppa längst bort tror jag och sen kommer han dö. Bara för att han är svart tror jag. Trump Tower, here we go. Vad säger du? Hallå Murpe, det stod så här en live en gång. Den första matchen tror jag ni körde. Var det du eller? Som levde eller? Det är ingen av oss som har kommit så långt. Alltså, jag menar en live, en av två, en av fyra. Åh jävlar, nu tror inte jag. Nej, kanske inte. Hold on. Jag hann inte ens. Det är så kul när man inte får ett vapen. Just det, jag kollar nu. Hjälp, ämpa. Men fej, det var det jag gör. Vart är de? Jag har knockat två bakom. Vad bra är det då? Fan, du är snabb på knappar alltså. Låter. Empa, går det bra? Det är inte jag. Det är fight borta. Jag tänkte det är automater! Det är automater. Ja, oh, fuck den automaten. Kolla för det är det där är. Jag drar bort mot den här lastbilen som har... Och den här, kolla den här... Kolla på den legendary. Vart? Den står i törnet där, bakom. Kolla, där är jag. Så springer ut, ut. Där. Där står den. Slå på den så ser du vad den... Det är pump och skild där uppe. En på bort där. Blir du skjuten? Jag kommer säkert dö för att jag suger när jag har bra loot. Vad fan är den automaten då? Kommer du också? Han dog. Okej. De dog. Rätt hårt. Pusha dem. Är de där inne, Lotta? Ja, en av rocket launcher. Han är låg, han är låg.
paket att RPG. Chilla bre. Empa här. Ja, men jag tar shag. Jag kan stack. Jag tar bandagen. Det ligger fyra som måste ställa sig. Någon kommer. Bort. Kanske bara vill vinna. Jag har inte slått. Det är för jättestort va? Nej. Det borde vara fler folk kvar eller? Men det är typ så det är. En par sniperskott. Åh, nej, alltså det är någon sniper nu, det är fan rätt. Åh, fy fan vad pissnär det blev. Jag fick på. Åh, fy fan vad pissnär det blev. Jag såg att någon skulle snipa. Alltså Empa, kan vi sitta i huset eller jag måste pissa? Kan vi göra. Jag kommer snart. Prickar han 99 då, Murphy? Vad sa du när du prickar han med 99? Ja, jag prickar 99. Med vad? Med pump. Och låsa minisarna. Hör han? Ja, han tog alla dina minisar. Så kommer det säkert någon. Empa, går det bra då? Hallå, låsa. Åh, jag tog en killvagn som kom där. Är det din trap? Alltså, det är det. Och vart är det? Där prickar 99. Få ner dit, lägger det små kills. Ja, jag vet inte, vilket var kul. Men vad heter det, tycker du om när jag var så här, den här då? Jag har också blåtack. Okej, då tar jag blåtack då. Du vet att jag har blåtack? Jag såg dig förut. En fast storm. Det ligger inte loot längst upp. Det är olyten längre upp, tror jag. Ja, vi ska inte så långt, alltså. Nej. Den går hela vägen. Värsta kolingen. Eller det är ett skit. Skurskrankar. Säg skurskrankar, jag är bara. Skurskrankar. Skurskrankar. Ja, sådär. Skurskrankar. Skurskrankar. Skurskrankar.
Skurskanter. Jag har alltid sagt det. Skurskanter. Eller skurskanter. Ja, skurskanter. Är det där bråket? Åh, fan, laggade det där. Mikroket, sa du? Sex. Åh, vad äcklig, var du sex? Men nej. Ja, jag vet. Fan, kan vi dra till den där jukeboxen, eller? Ja, det står ju bort där, eller? Vart? Helt stilla står då. Vart? Borta vid mig här. Nu rör de på sig här. De är typ tre stycken. Någonting. Vart? Där borta uppe vid... Rocket Rider med. Fan, jag kan inte Rocket Rider. Rocket Rider med. Vi pushar bara som så här normalt. Alltså så här, du vet. Vi bara inget material, men okej. Okay. Det här då? Men jag har 200 trä, sen har jag inget annat. Jag har 346, 305 och 43. Jag har 87 och... Ligger det Epic Boat? Semi. Okej, jag kan bygga det, jag kan bygga upp här. Och sina onor att bygga upp när han går runt den. Så slösar det mycket smärta av det. Så vet du inte ens vad de är där. Allt det där materialet är helt åt helvete i onödan. Ja, men jag hugger fan hela tiden. Pricka han. Åh, han prickar mig. Hur fucking hand kan han? Jag kommer. Ser du dem? Ja, det är det. Jättet RPG in i huset. Det är skönt att... Det bygger fan snabba bossar på. Ja, oh, men tror jag man har lärt sig allt. Jag tror att bygger kanske något snabbare. Kanske om jag har sett till 10. Gör det? Jag tror fan att jag bygger snabbare basen än det är MVP. Nej, det vet jag inte. Inte. Vart är han? Pushar ju. Ja. Pushar du? Nej, han har skjutit helt... Alltså... Jag krigar på andra sidan. Nej, de står ju där. De står ju emellan röda och vita. Och så har du typ krig i det. Åh, har inte det kommit i benet? Jag headshotar, jag har för fan varit klockren en headshot. Empa, skjuta med AR. Han är lågare bakom dig. Helvete, det var de överallt. Rocket launcher, Rocket launcher bakom lastbilen, bakom lastbilen. Jag bygger upp till det. Go for kill. Go for kill. Ja. Nu kan du vara igång. Var den sista då? Kom, det är sniper. Empa, jag kommer bli sniper. Och jag har inget material.
Vänta, ja, kommer. Ja, men jag har inget material, Åsa. Förlåt. Fan, alltså jag är så jävla dålig. Han är bakom dig. Jag är död. Aj, jag roer sig han. Fan, alltså jag har några två test. Vi ska ha en till sen. Du har två polare tror jag. Coola man. Vilka? Viktor, langar du cola? Nej, är du snäll? Va? Du är CP. Jag säger langa cola, vad fan tror du jag langar då? För att han har dator. Vad har ni för små? Klockan 2. Okej. Alltså måste vi typ köra kan man gå någon gång? Nej. Det är klockan 2. Okej, vad tycker du då? Det är klockan 1. Vad fan är jag med för? Det är 2 timmar. Och 20 minuter. Låsa, vi ställer klockan 2. Jag vet inte. Vi ställer upp, vi gick klockan 2. Nej, jag är nöjd. Ebba, där är klockan 2. Jag gick in i ett solo. Det är klockan 2. Okej. And no agenda on this together. Check their links in the description as well as the free download link to Fortnite. Right, well, to do. Let's get dangerous. Hope you guys enjoy. Hey, the call is there. It's not there. It's like chess, so there can be one. It's not there. Heter Victor och Lasse heter. Vilka ska dra samma hus har du? Det är bara skit att det är gott. Vem ska jag åka med dem? Eller vilket hus ska jag dela med? Jag vet inte, de kan ju bara. De känner varandra så ska det att göra. Ja. Så drar vi vad heter det? Vilka bruna tycker du vi? Ja. Det var när du var pushad, när du lossade på portan. Vad sa du? Ja, vi tar det. Ska vi landa längst ner eller längst ut? Vet du vad sa du? Jag brukar landa längst ner. Där. Fuck, jag kom för långt ut. Har du mött Åge? Vad var det för Åge? Vi drar Trump eller? Jag drar, jag och... Ja, jag högst upp. Yes, grab pump. We're pumped. Han skjuter på mig. Går det bra att ta? En på er. De hugger ihjäl honom. Oh no.
fick en eller två stycken med. Hallå, kom, kom här. Ja, det här är med. Anton, vart är du? Murpe 4 till dem, eller? Vänta, har du gjort skottskott eller? Över. Ja, jag har 20. Du får 6. Det är vad jag menar. Vad vill du? Jag är... Nu. Jag springer. Åh, stycken. Åh, no. Har du fått det? Men det var lite kills. Ja, jag är sorry. Ja, men skitsamma, ja, skitsamma. Fan, vad bra. Jag sa till dig att jag hade kills. Jag har Come on, Mia. Here is my Mia. Come on, Mia. Here is my Mia. Hallå, kan ni höra mig? Nej. Var fan tog Empa mig? Jag vart utskickad. Haha. Det står att jag vart bannad. Vilken där skulle jag få?
ska vi ta. Oh, jävla många. It's our crab. Är det crab nu? Jag har fyra. Hej, kära är det bara. Jag ligger på honom. Ja, vänta för mig, jag kommer ner. Jag har ingen pump. Ja, Det kommer. Han är inne med mig. Vigge kommer bakom han. Snyggt. Här, röstar du eller? Jag måste hylla. Då revivar jag, kör här någonstans. Det är Vigge. Hallå du. Här är alla minis, eller här, ni får minis. Det är minis, det är det jag får. Det är en shotgun, först och knappt. Här tar du. Hej, revivor. Aron, Aron. Oh, nice. Ligger den någon Aron någonstans då? Aron. Ja, mini gör det här. Det är bandage som jag gör. Åh, bandage. Har någon AR-skott eller? Här är bandagen. Ja, det var 174. Jag har bara 30. Ja, jag har inte egen med i partiet efter matchen. Har någon där en heavy bullet? Nej. Kan du droppa AR-skott eller? Här, SP. Där är han då. Här, droppa. Här ligger heavy bullet. Vill du ha? Här är det. Här är det. Där. Alltså what the fuck? Var? Vem var idén som byggde? Jag headshotade en rupe, bra, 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 bra. Vigge, han är där. Murpe, han är där. Åh, bra. Rösa,
Snyggt Murphy. Murphy, restar du Vigge eller? Jag har 2 medkits. Ja, vänta upp impuls. Okej. Okay. Jag har någon shotgun-skott eller? Jag har 50. Mm, ja, 8. Här får du shotgun-skott. Tack. Vill du ha årskott också eller? Nej, akta, akta, tack. Vill du ha impulsen ändå eller? Ja, jag vill ha. Där ligger de här. Oh, de här vill jag ha. Här uppe ligger legendary RPG om man vill ha. Jag kan ta den, ska jag typ ta den nästan. Jag blir skjuten. Uppe. Men de är flera ju. Jag har också slut med material. Jag har Jag har inget HP. Gå för kill på han framför dig. Döda han då. Åh. Oh. Nice. Det är bra spelat. Ja. Helt ok. Tacka på det inte match. Jag väntar en på. Ta den då, fan. Åh, helt jävla död. Det ska ju sova. Ja. Nej, va? Jag kan inte bli ready. Men du måste veta dig. Jag skulle säga köra. Du kan inte... Jag om. Vi gick inte ner. Var det så här lag för det? Vänta. Kära och ville bara. Nej, jag så jag kör mur på den. Vänta. Var det ju fickad också? Åh, han spammar mig. Vänta, vi kör så vad gjorde förr. Vi går tillsammans. Fan är ingen jävla. En par jobbar samma bilar som gjorde sist. Vi får det. Ja. Nej, men du... Fan, du måste hålla ihop grabbar. Ja. Hallå, vi sa ju till. Förra matchen hade vi gjort det. Ta ni, ta ett sikt, eller?
Lasa drar hit, du drar också hit och... Jag tar broken. Jag tar masken. Det är bra många här, måste ni vet. Jag Lasa drar hit också. Det är en pistol, Lasse. Lasse, huset där borta vid mig, inte Lukas. Jag måste... Jag pratar va? Ja, Lasse, jag har no ammo. Alltså, jag pratar med. Alltså jag försöker dansa med honom, alltså han gör ingenting. Jag fick tid på din jävla bögkompis eller när jag går dör eller? Jag har inte råd med några jävla skins. Du är ju skapligt riktigt. Jag hade inget material. Nu jävlar ska vi vinna tycker jag faktiskt. Nej, jag orkar inte. Du får titta på min livestream istället. Ja, men jag streamar på Twitch. Annars får jag dåligt flöde. Nej, jag orkar inte streama just nu. Jag gör det snart. Är ni i en match? Nej. Ja, jag gillar Zlatan. Zlatan var testörer från 40 meter. Nej, Zlatan är bäst. Han får inte ens vara med i svenska landslaget, då är man riktigt dålig. Hallå. Jävlar. Jag orkar inte. Vi har tittat. Vi måste vinna idag faktiskt. Innan jag går och lägger mig. Vad sa du?
Jag vet inte. Jag drar till försvaret. Jävlar vad det laggar. Till tid. Aj mamma, jag har inget vapen. Jo, jag hade vapen men jag hade inget material. Han kommer komma och döda mig. Han kommer döda mig, han kommer döda mig. Kom, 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 kom. Han är det. Fan, jag ser så mycket. Vad han jag sköt på förut? Oh, 3 HP. Nice. Jag vill se på den. Nej, jag har inte varit. Sätt på videon över dig. Vi kan spela samtidigt och kolla på video. Nej. Jävligt dåligt. Nisse, kollar du på min stream? Gå in i striden då, Pippi. Den som kollar på min fucking livestream kan ju fucking skriva in the fucking commentators. Så. Han är över det. Hej då, Vigge. Kommer du från sidan? Vem kollar på streamen? Är det Nisse eller? Skriv hej Nisse. Nisse, är det du som kollar på min stream? Eller kan jag köra den här? Jag tycker inte att den där är cool. Jag ska köra den här liksom. Excalibur. Hej, langar du lite? Utan kork, jag kan, utan kork. God. Hejsan, Johan Nilsson. Va? En ninja boy account level 300. Jag är för fan nästan lika. Jag är fan lika hög som ninja. Här. Det går ju bara att vara i 300. Ja, om jag är 265 tror jag. Nej, ninja har ju köpt typ. Han köpte ju alla tears. Oh. Det är jävla fittigt där. Nej, det är det inte. Du kommer ju visa vart alla folk finns. Då får skulle de få ännu mer sitt. Vigge, går du plus på dina kills? Nej. Varför inte? Det är sämt. Jag vet inte om jag gör det, för jag kan inte se mina stats. Men gå in på appen. Ja, just det kan jag göra. Sista kolla så hade jag 294 vinster. Jag tror jag kan, eller jag gick
pack för allt förut, men nu tror jag kan ha gått ut på solen. Ja, för varje sol jag sett i din live har jag fått mer än 7 kills typ. Minst. Ja, jag vet. Det är jävligt bra. Nu ska jag streama fan. Score. Och så är GG och du tar den där. Ja, här GG inte. Har du sniperskott? Nej. Det är till den. Den neråt vänster. Oh. Jag går för kill på. Han är topp, ja. Förlåt. Han teamet står där i fönstret. Ja, jag prickar. Fuck, det kommer en till. Gud, det var så... Jag har fått av så fort alltså. Ligger en shotgun eller? Om du har en shotgun. Om det ligger. Fan, du kan ju inte ha två pumps. Nej, jag tar det. Varför ska du ha två pumps? Har du någon shotgun eller? Sju. Jag har ingen shotgun. Men ha. Nej. Nej. Kolla ammo boxes. Gigant här ligger heal. Ja, men jag har ett med kit. Nice. Den ska jag sätta igång en livestream. Jag måste bara göra en med till den först. Lägg en hunting rifle eller honom vill ha. Ja. Finns det outboxes där? Jag har redan tagit dem. Och jag lägger en stor shield. Ej, den här där inne. Ej, kus campfire. Sätt. Jag har inte råd. Ta metall. Metall har ni. Ja, nej. Gick jag inte? Ja. Metall har ni. Nej, okej.
Och vad gör jag? Lägg en blå burst här någon. Jag träffar en. Jag träffar två gånger. Han är längst upp, står han. Stod han. Bra. Vart? Där då? Där. Någon av er har mycket sniper shot. Ja, 59. Här ligger den. Här ligger den. Tackar, tackar. Det är falskt här. Ja. Varför har du två snipers för, Vigge? Det var ju det jag kom på. Det ligger minikäs här för någon. Jag kan inte ta någon två. Bögel. Jag. Säg. Är jag bög? Jaha, men nej, inte så. Det ligger minikäs här innan man kan stacka. Jag kan ta dem av 12 år. Ja, jag har redan 12 banor. Det ligger... Vänta. Det var inget. Ovanligt att vi ligger långt fram. Nu är det någon som kollar på min livestream igen. Jag vet inte vem. Någon tar ner träd framför mig. Jag fyller. Lägger bolt där uppe till dig, här uppe. Nu är det två. Nu kommer stormen fan.
gör det här musiken. Vad ser du då? Vad är det? Hur många kills har ni? En. Vilket? Atom. Så där är det jag. Ja, men du behöver inte skrika, Vigge. Jag sitter 2 meter ifrån dig. Du har för högt i hörlurarna. Är de lunchpaddar? Åh, så nasty. Åh, det ligger skara borta någonstans. Är det i stormen? De ligger där framme. Jag ser den. Jag ska bara, någon får ta min epic. Jag tar den. Ligger min kills. Jaha, gig, jag inte van för det. Åh, fy fan, vilken nasty sniper. Den där ska jag spara. Åh, ni ser så den där. What the fuck? Jag träffar. Jag knockar han. Vigge, kan du droppa lite minikills om mig? Nej, fan också. Jag tänkte döda mig. Jag vill att han ska dö. Alltså vad fan gör ni? Han hade fucking 7 kills. Han hade 8. Vad gjorde du? Du var för fan ni på marken. Jag var vad tror du inte vi blev? Så där, nu har vi en fjärde spelare. Åh, oh, Jompekingen, han är min. Hallå. Vad är det, det var jag, sorry. Det är lugnt. O2 The Reaper, jag är 1, 2, 3, 4, 5, 6 ifrån The Reaper. Vilka som kollar på jag är det sjukaste. Antar jag får slå mitt kid-rekord igår eller förut igen. Nej. Jag hade 17 kills när det var 20 pers kvar. Oh, nice. Jag däckade 3 stycken, alltså sen dödade den sista med, han var 3 HP. Nej. Och jag hade värsta gamet såhär, jag dödade 6 pers, det kom 1.5 tape på mig. Jag hade slutmaterial så jag var tvungen att hoppa på de ramperna jag byggde innan. Och jag dödade alla, det var helt sjukt. Hallå Jonte. Du behöver inte skrika, Vigge. Ja. Sänk rösten lite, Vigge, är det snäll. Tack så mycket, Vigge. Vilka, det är 2 som går upp min livestream coolt va? Jag har inte nytt rekord.
nästan inte. Fem till. Wow. Ja, jag hade 40 när jag körde med svensk. Jag tittade på den. Ja, det gick åt helvete, gjorde. Ja, men jag körde inte bra där. Jag var hemma hos min kompis, hans internet var sämst. TVn var mindre än livet. Hallå, jag inte. Ja. Nisse skrev, oh my god, en kändis här inne. Men hallå, jag inte. Vet du det, när du kör med Phil Carlson på din live, när du fick 20 kills, hur många kills då han? Phil Carlson? Mm. 6 kills. Oh my god, carry on. Oh. Liksom, grejen var det. En av dem jag döda, eller en av dem han döda var så jävla låg. Jag är inte. Mm-hmm. Har du en dator? Absolut inte. Jag däcken där uppe, Victor. Oj, jag var. Ja. Och så går det för kill också. Jag dödade dem inte. Det är två för mig killar. Du slår inte. Åh, slut. Jag var tvungen att reloada igen. Dock att däcka två stycken kvar. Attack. De skjuter mot er. Nej, det är bra. Han har 7 HP, Filip. Nej, kolla. Han har 7 HP i bygget. Och jag headshotade hans kom. Jag headshotade han 2 gånger. Jag är din shotgun. Men låt ta. Jag tar. Ja. Skulle vi vara imorgon? Ja, du är. Nice. Ja då, jag vill. Jag måste göra. Victor, har du inte köpt något skin eller? Nej. Vigge är kungen. Han kör på dator. Han är fan rätt bra för att köra på datorn idag. För att jag har haft dator i typ en vecka kanske. Förlåt Vigge för att jag höll på att stänga den. Men... Jag kan inte bygga eller skjuta. Det är alla F1-knapparna och skit bygger man ju med. Ja, fast det kan man inte ställa om. Så jag vet inte så mycket. Väggar och skit och brösa. Har du mött någon kändis än eller? Nej. Jag fick first like på Cyphers video och tredje världen på Ninjas. Hey, nice. Ja, det var ganska kyligt. Jag skrev first like där. Men de vägrade ju att likea kommentaren. Eller vad sa vi? Salty. Får Anton mutat micken då? Hallå. Ja, nu. Jag har två inne på min stream, coolt va? Nice. Ja, nu är det en. Jag var nio. Don't use the N-word, my friend. Fucking neger, alla neger kan dö. De kan gärna sacka upp mig, jag kommer ändå döda dem ett lyft tyvärr. Alltså Biggest knappar låter så jävla jobbigt här. Där gör de, är det Lasen låter? Ja. Jag tänkte fråga vad fan det är som låter i bakgrunden. Fast det är fett att spela med. Hur låter det där?
Ja, det gör det fan. Vigge, vad gör du? Vigge. Oj fan vad mycket. Gigant, har du vapen? Jag har minis till någon. Va? Har du vapen? Ja, jag har crap-vapen har jag. Vill du ha medkit? Ja, jag har medkit. Vill du carry dem? Vet jag inte. Jag kan stärka dem. Jag minns till det viktiga kom. Lasa bakom dig. Nej, det är lite många här. Nej, ta dem bara. Jag tar dig med han på. Jag inte ville se på världens coolaste dans jag köpte idag, eller? Kolla nu, han där. Är som min cool dans är cool. Ja. Den där har jag inte, två tears. Själv köpte jag Rock Paper Scissors. Ja, där har jag. Den är skitkoll. Nej, den fan. Nej, men jag har den inte på mig nu, alltså. Hallå, jag har köpt så många gånger danser. Det är folk här inne. Ja, där har jag med. Oh my god, han är galen där snubben. Shaggag här har jag till någon. Jag hittar så noe. Aj, det är inte jag heller. Jag glömde bort att ta den här uppe. Har du en heavy bullet eller? Ja, jag har. Oj, förlåt. Jag har inte kring en slå dig. Sade dig. Det är lugnt, det är lant, det är lant. Ja, men vad fan kan jag inte plocka upp aren? Här nere är folk. Spelet vägrar. Alltså nej, mitt spel har laggat, så jag kan inte plocka upp aren. Pricka en. Ja, jag har ingen AR, jag får inte plocka upp det för spelet. Alltså, jag hatar. Ja, det är bra, det var bra. Jag hade hatat dem. Alltså, jag gillar det typ bara. Alltså, jag bara, det är lugnt. Ja, men jag visste inte vem det var. Jag får damp när folk killstillar mig. Här, jag har det här till Anton. Jag har shaggag, jag tar shaggag. Okej. Okay. Jag är inte ens en AR. Oh, vill ni höra en sjuk sak som hände igår? Jag kör till dig, Gigant. Eller ligger på andra hötet. Jag ska hoppa Greasy med Fredrik Karlsson. Öppnar en chest. Får en shaggag. Jag bara, oh nice, 100 kill till mig liksom. Ligger en chest bredvid, jag öppnar den på en shaggag. Så jävla sjukt. Han har sniperskott för jag bara kör 3. GG. Jag behöver mer än dig, Vigge, fuck you. Du har fucking semi, jag har 3 år. Jag är inte ens en år, du har fan en år. Nej, det har du inte. Kom att ta till mig. Vart är du? Vad fan är det? Jaha, där borta, jag kommer. Jag ska fan börja skriva på mina videos pro gamer istället, för då får man mer views. Mm, gör det. Gör thumbnails också. Vad sa du nu? Gör thumbnails. Ja, Viktor, vet du hur man lägger sig till... Laman är framför mig, min. Laman framför mig, min. Laman framför mig, min. Ja, får jag ta lite material av honom? Of course, my friend. Men i alla fall, Viktor, vet du hur man gör sån här, du vet... Sån här intron, eller typ bilder till videon som LA har. Han har lagt en massa pilar och så skriver han Victory och skit. Ja, vad tror jag? Jag vet kan inte du försöka hjälpa mig med det här någon gång? Ta material, lunchpad. Jag vet inte om jag gör det. Jag har inte fick lite material. Ja, jag har trä. Ja, oh, nice. Det ligger en stor kille där om någon kan ta. Jag säker mig in i så. Jag har sniperskottet där, Vigge. Jag har 80 stycken. Jag droppade 78 till det, men jag plockade upp några av laman. Mm, det var ju därför, Vigge, här ligger det. Men fan, det är så här.
Det ser nog en liten AR. Alltså jag vill jävla AR. Ja, jag är en AR. Sen är jag bara trämaterial. Ja, jag har 85 liter. Det är det jag har. Fan vad kul det var. Fett kul att hoppa över dass i taken så här fram och tillbaka. Jonte, eller någon kolla på mig. Jag tappade ju till en så jävla fejt. Är Steven hos er eller? Nej, vi har samma. Hälsa till. Vi hade, ja då. Anton hälsar Steve. Steve, Anton hälsar. Anton hälsar. Han hälsar tillbaka. Kung. Jag tycker vi drar mot tilten lite. För det kommer komma låga folk därifrån. Jag gick på helt mot. Jag tänkte liksom, alla som kommer in från tilted nu är ju antagligen helt damage från stormen och fights. Och så har de jävligt bra ut. Ja, och så kan de vara asbra eftersom de överlever tilted. Alltså det här var jag vill ha är... Ja, det fightar nere. Konstigt, nej. Det är två teams. Ska jag komma eller? Jag står och dansar på Dusty. Ja, jag kom. Alltså, de har fuckat upp fucking damagen på vapnen så jävla hårt. Ja, jag vet. AR skadar 27 nu. Efter vi stormen där. Vigge. Varför skadar det bara så svårt? De är skitlåga där innanför, Gigantor. De är skitlåga där innanför. Okej. Kolla den här någon. Jävlar. Oh. Så det tar ju hur bra för dig att komma fram alltså. Jävlar vad dåligt ändå hade. Ducky unicorn. Jag blev också rädd. Vigge. Jag träffade han. Vigge prickan. Du kan slå vad du vill. Det är asbra. Förlåt. Det ligger nu till honom med picken så. Jag behöver lite materials. Jag är inte ens en AR. Åh, impulses, de kan jag ta. Du kan få mina med om du vill. Åh, oh, nice. Alltså, varför har du ingen AR för? Det ligger några där borta, Victor. Aj, jävla vad ont jag hörde. Det laggar på mig, det hackar hela tiden. Hej, Jonte. Kan man carry hans här... Revolver för? Vad sa du, Victor? Här var jag. Jag kan stacka med Donner Rigger ett kvar här borta. Psyke, jag hinner inte. Fan, han stod. Att den var inbussen, sa du? Tre. Det är inte du har, då. Jag har inte. Vem smickar som laggar? Det är säkert någon som brusar skit. Det bara... Vart är han då? Vad är det då? Är det Anton i fight? Vad gjorde du?
Jag drog en fet jävla neger headshot på en neger jävel. Jävlar! Han fick smaka på en stor svart dolme i rövhålet alltså. Helvete! Vart är då? Berget? Skogen? Jävlar vilken fight det här. Skjut tillbaka på mig. Fan. Mamma. Killstila mig då, lager. Äckelbög, den här killen. Den här killen ska fan få kuka i sig, alltså den saken är på. Nej, generellt ändå då. Det är kört för min del. Han bara killstila, inte det Victor, men killen som du sköt på. Jag hade prickat killen. Hallå, jag droppar 15 små kills här. Sen springer jag ut och öppnar mitt kit pojka. Jag är inte ens en AR än, men ja. Det går bra hittills. Den kan ligga där, jag behöver ingen. Jag är en sniper. Jag behöver något avskott, jag är inte så. Jag har 36. Ja. Här uppe är det fight. Jag har så nu vägrar mitt spel att fungera här, den saken är klar. Lasa, det ligger en skar här. Det ligger en chack. Jag har inte död också, för du missar den själv. Du missar den först. Jag är inte, jag är två magi år. Just det, jag studsbräda. Här ligger det små shields. Jonte, jag droppar mina impulser. Hörru, jag skiter då. Kan någon droppa årskott om någon har eller? Ja, jag har 1. Ja, jag har 55. Men skitsamma, vi måste hjälpa våra polare. En av dem är skitlåga, kaninen. Kaninen är avslagen. Träffa en headshot. Men vem är det? Han är här, han är här, han är här. Han är låg, han är låg. Döda. De är döda. Har du märkt igen då? Hallå, vill någon ha lite arskott? Ja, då har du. Kan inte någon skapa sista typ? Det tycker jag inte vi gör. Vi kan inte edita i det. Ja, det är sant. Jag tar lagarna. Yes, jag ser dem. Nu var för jättelångt borta. Åh, åh, åh. Det blir utgående. Sjukt. Fan, jag vet inte. Skönt att hon skapar läskar. Det är ju fan. Det är ju fucking inlägg. Nej.
Det var rockets. Det är nog en. Jag är fight här, ännu så jävla låg. Jag knockade den med sniper. Jag däckade en. De pushar ner mot mig här, gör de. Okej, det är vi mot den nu, det är vi mot den. Vi har något snyggt på. Nej, vad fan. Jag fick inte min kill. Vi hittar en killar och vi gör något snyggt på. Är ni på eller? Oh, just. No scope, eller tror jag. Är det någon som vill rocket rina mig? Och typ prova. Jag har en rocket launcher. Ja, jag har med en rocket launcher, men... Jag har en rocket launcher. Coolt. Victor, vet du om en rocket rider? Ja, då. Jag ska göra på det, eller? Om du vill, alltså. Vart är det? Jag ser inte det. Jag är ett startare, jag bygger ovanför allting. Jaha. Come down here, my friend. I drop you the rocket. Okej, vi måste hitta han. Vart är det då? Jag kommer upp till dig, Madde. Vi måste hitta han. Och sen måste vi... Blir rocket drylad. Sen måste vi någon skapa honom. Är han här? Jag är bakom dig, Victor. Jag tror han är... Droppar han? Nej, jag droppar under. Ja, jag tror det. Jag kollar in och fram. Ser ni han? Hur många rockets har du, Victor? 50. Det är lugnt. Ja, out of ammo in. AR. Spräng ner att han kan gömma sig bakom. Ah! Oj. Jag ser han, Victor. Han är på S. Bakom rampen. S bakom rampen här. Jag skjuter på den. Där nere. Okej, Victor. Let's go! 1, 2, 3. Vigge, droppar rocket launcher, droppar rocket launcher, droppar rocket launcher. Droppar rocket launcher. 1, 2, 3. Vigge, droppar rocket launcher. Nej. 1, 2, 3. Vigge, droppar rocket launcher. Vigge, droppar rocket launcher, sa jag. Sista försöket. 1, 2, 3. Jag kan döda honom, jag vill. Skjut mig, man. Skjut mig. Victor! Fyra. Tackar jag då? Det var han.